det bara rinner svett. Fy fan. Jag kan inte ens prata. Jag pratar med er snart när jag har hämtat min annan. Så där, nu kan jag andas lite mer. Och jag kan ju påstå att jag är väldigt vaken. Vi kör min PT Alexandras onlinepass. I och med nu under corona så kör hon typ bara onlinepass. Och det är ju perfekt för att jag är katastrofalt dålig på att komma på egna övningar och träna själv. Så det är skitbra att så här bara sätta på ett pass och bara följa allt hon säger. Men alltså, nej, det här var verkligen brutalt. Alltså det rinner fortfarande svett ifrån mig. Nu är det frukostdags. Jag ska bara ta lille tempen först. Jag fastnade i sängen. Så jag är helt sänkt. Jag kom upp från frukosten för en halvtimme sen och min plan var egentligen att duscha och tvätta håret. Men sen skulle jag bara chilla på sängen i 5 sekunder och fastnade här för att, som sagt, jag är helt död. Alltså, vad fan hände i morse? Det där var det sjukaste passet. Men jag tycker det är så jävla nice att jag har blivit en rutinmänniska här. Jag går och lägger mig mellan 9 och 11 varje kväll. Sen går jag upp 7.55 för att jag tränar 7:15 med hyenorna, som vi kallar oss. Och sen går vi och äter frukost. Och sen brukar jag gå upp till rummet och duscha och jobba lite grann. Och sen beroende på hur jobbdagen ser ut så blir det lite olika. Men liksom min kvälls- och morgonrutin är alltid samma. Och det är så skönt. Och vi äter lunch och middag exakt samma klockslag varje dag. Klockan 12 är det lunch och klockan 6 är det middag. Och alltså jag säger det. Rutiner, vänner. Alltså, wow, jag är frälst. Det är så härligt med rutiner. Ni kan ju också räkna nu många gånger jag sagt rutiner. Rutiner. Nu måste jag fan hoppa in i duschen. Hade jag inte jobbat idag så hade jag definitivt legat kvar i sängen hela dagen. Och gjort ingenting. Så trött är jag. Så slut är jag. Jag är inte ens trött. Jag är ju fett pigg. Men jag är slut i kroppen. Alltså jag känner ju redan av hur mina axlar brinner. Just det var någon som frågade. Jag kan faktiskt visa. Det var någon som frågade. Veva ner rutan. Alltså nu är vi från långt håll. Ja, nu är vi fett långt bort. Men där uppe kommer det någon. Nej. Där uppe är alltså PO-huset och det där gula här är ett likadant hus. Som alltså de är exakt likadana. Ända är att den har 2 palmer uppe vid poolen. Men grejen är att det PO har bara spelats in i det blå. Det var faktiskt några av er som undrade det. Så där har ni en liten rolig kuriosa. Heidi Klum brukar hyra det gula huset. Och Kill Bill 2 spelas in där. Oj, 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 nu bara haglar in. Oj, ja, fakta. Alltså den här vägen. Och det är till salu, det gula. Är det till salu? Ja, jag googlade på det igår. Ska vi köpa det? Okay, ska vi göra det? Ska vi göra det? Vi gör det, vi köper det. Vad kostar det? Jag vet inte om det var typ 7 miljoner pesos eller dollar. Det måste vara 7 miljoner. Ja, det måste vara 7 miljoner dollar. 70 miljoner. Ja, det är ju ringligt. Ja. Vi kör. Vi kör. Alltså den här vägen. Nej, men nu kommer det bli kul. Nej, men den här är ändå okej. Det är nästa sväng. Ja, nej, men jag tycker som är katastrofal. Jag ser hur det ni går. Kommer märka. Nu kör vi. Åh, så filmar så de ser vägen. Oj oj oj. Nu ni. Den ser ju typ bättre ut än vad den är. Ser ju mycket bättre än vad den är. Och ner är värre än upp. Ja, de kommer se snabbt. Okej, tar du svängen? Tar jag svängen? Tar du svängen? Okej. Det här är en jättesnäv sväng som man egentligen bara inte får ta i en. Okej, okej. Men vem följer regler? Okej!
Den här bilen orkar ju knappt. Det är bara att hålla i sig. Okej, nu kommer den. Din favorit. Min favorit. Håll i er. Här. Oj. Nej, någon har tagit min plats. Vem har snott den idag då? Alltså den där platsen, det är den bästa platsen. För den, efter lunch så blir den lite i skugga. Men alla andra platser är i solen, vilket gör att bilen är typ 75 grader varm när man ska åka härifrån. Det är någon som har kommit på det också. Jag vet. Nej, vad elak. Men alltså, vad de visar då? Okej. Här är dagens lunch. Den här ångrar jag, för att jag insåg sen att det är räker den. Jätteäckligt. Majs, mycket gott. Vit pasta med massa parmesan. Sen gjorde jag en egen blandning på typ en sriracha majoaktigt eller ketchup, för jag vet inte vad som blir bäst. Vi kan alltså säga idag att lunchen var väldigt dålig. Ja, den brukar vara faktiskt mycket bättre. Den här delen i vloggen är i ett betalt samarbete med Lumene. Och Klara håller precis på att sätta på lite foundation på mig. Och den foundationen vi använder när vi kör dagsgrejer är Lumenes Weightless Foundation, som är ganska ny på marknaden. Just nu när jag är brun så kör vi färg 5 Deep Tan. Och det finns 10 nyanser av den här, så det är ganska bred färgrange. Och det jag verkligen gillar med den här foundationen, eller det är nu Klara som sminkar mig, men det vi båda gillar då, det vi gillar, inte det jag gillar, är att den har SPF 30, vilket är skitbra när vi kör dagsgrejer, för då är jag ofta i solen. Och sen så är den framtagen för att just klara av svett och hålla extra länge, så den håller verkligen hela dagen. Och svettas kan vi ju säga att du gör. Lite halvt, lite utan att överdriva, svettas jag. Såklart är den vegansk också, vilket vi tycker om. Mycket bra. Alltså den är ju medeltäckande om man kör ett lager. Men applicera, man kan liksom bygga den lager på lager utan att det känns kakigt. Det är ett tips från mig, från oss till er. Det är Lumenes nya foundation. It's a wrap. Nej men alltså, jag är lite besviken måste jag ändå säga. Det blev inget drama. Det blev inga tårar. Blev det inte det? Nej, jag är besviken. Imorgon är det dags för en parceremoni, så då hoppas jag på lite mer action. Och foundationen har hållit bra. Alltså jag känner jag har en liten svettmusche. Jag är svettig här vid tinningen. Men den ser ju prick ut som innan. Och det jag gillar allra mest med den är att den känns liksom inte på huden. Alltså många foundations tycker jag kan bli lite kletiga typ. Alltså även om man har puder på. Men den här går verkligen, känns som att den går in i huden. Man känner inte att man har en foundation alls. Och vi har knappt använt puder heller. Nej. Det behövs liksom inte. Nej men för att den torkar typ, eller vad man ska säga. Alltså kolla, jag får ju liksom ingenting på händerna heller när jag tar mig själv i ansiktet. Men det är väldigt härligt för att det känns väldigt lätt. Jag tycker ibland att med vissa så här mer täckande foundations, eller generellt med många foundations, att det blir väldigt tungt och det nästan känns som att huden är instängd. Men det gör det verkligen inte den här alls. 5 av 5 stjärnor. Klockan har hunnit bli 17.30 och jag är här med Camilla. Och vi tänkte nämligen yoga lite grann. Jag har inte gjort någonting fram tills nu, utan jag bara legat hemma på sängen, scrollat i mobilen och typ halvsovit. Men nu känner jag att vi behöver hitta vårt inre lugn. Jag tror att det är bra för oss att efter morgonens träningspass komma ner i varv, sträcka lite på kroppen och stretcha. Eller vad säger du, Camilla? Håller med. Och det här är ju inte dåligt. Alltså den här vin. Man hade ju, alltså här. Hade man kunnat yoga här varje dag? Då hade jag gjort det.
Men hemma, då är det inte så här i vardagsrummet framför tvn. Nej, så här när det är mörkt klockan 3 på eftermiddagen. Nej, men här, här kanske jag ändå... Hur många veckor har vi kvar här? 4? Ska vi bli yogatjejer sista månaden? Vet du vad, jag vill bli en lugnare person. Det tror jag hade mått bra av. Jag är så taggad. Jag ska raka hans hår. Jag har aldrig rakat någons hår innan. Åh oh, gud. Hur håller man den? Så. Oh, herregud. Så eller? Ja, absolut. Okej. Nu kör vi. You look like a girl from like 2001 who listens to Avril Lavigne. No, the what's it, the two girls? Can leave it like this. Oh my god. I look like a douchey hipster. Nöjd med håret då? Jättenöjd. Hur många stjärnor? 4 av 5 tals. Varför 4 av 5? Man kan inte vara full på allt. Okej, vänd om, då får jag se. Visa mig. Gå en catwalk. Ey, snygging! Jag är ändå bra på det här, känner jag. Eller? Titta, det här är bästa känslan. Gör så här. Det här är bästa känslan. Okej. Så nu ska vi köpa snacks. Ska vi ha myskväll? Vi ska absolut ha. Ska vi det? Jag är så jävla trött på det. Ja, kommer vi somna? Va? Jag trodde de somnade kondomer. Är det? Nej, är det? Det är klart det är kondomer. Parallellhotell. Chips, är det något mer man vill ha eller? Alltså, jag vet inte om jag vill ha allt där inne. Läsk behöver jag. Behöver läsk och kål så jag tar det. Frågan om vi ska köra cranberry juice och vi... Usch, sa du just det? Tranbärsjuice. Hälften tranbär, hälften kolsyrat vatten, lite limejuice. Fy fan vad vidrigt faktiskt. Vad är det här då? Men gud, modlubbskondomer. Ska jag slå till? Alltså du gör så mycket oljud med den där. Skicka spons. Skicka mer merch. Kan du hälsa dem att skicka Taco Truck merch?